Hej och välkomna tillbaka till Estonia-veckan och en ny video. Det finns ju många på nätet som fortfarande är av uppfattningen att Estonias vrak vilar på mjuk lera och att det inte fanns någon sten eller berg i dagen 1994, alltså sånt som vi nu vet finns. Jag har sett att en del tror att berggrunden som nu har konstaterats vid skadorna på styrbordssidan skulle vara lämningar från övertäckningen. Ofta har man hänvisat till bottenundersökningar som gjordes 1994 när man påstår de här sakerna. I den här videon tänkte jag försöka sammanfatta vilka undersökningar som har gjorts av bottnen vid vraket och även i slutet av videon berätta vad JAIC faktiskt skriver i sin rapport om bottenförhållandena vid vraket. I fyndet som ändrar historien, avsnitt 5, pratar Henrik Evertsson och den norske professorn om hur hålet på styrbordssidan skulle kunna uppstått. Och jag tänkte vi skulle titta på sekvensen i serien och så här ser den ut. Det är ju också en möjlighet för att om det var något sten eller slik på havbunnen som träff skipet så kan ju den tänkas också påföra en kraft, inte sant? Men det förutsätter ju också att det är sten där och att den också då har understöttelse i havbunnen, selvfølgelig. Men det finns möjlighet. Vi har ju bottenundersökningen som man gör när man ska däcka över med betong. Där slår man ju fast att det är ett djupt segment med lös lera. För att sen följas av något hårdare moränlera då. Och man går ju väldigt djupt ner i botten. Så det finns ingenting som tyder på att det är stenar där alls. Nej. Det finns inte omskrivet i dokumentationen i alla fall. Nej. I sekvensen så får vi veta att enligt rapporten så vilar vraket på lös lera och längre ner finns även hårdare morän. Men vilken rapport är det då Henrik Evertsson bläddrar i? Jo, rapporten som han bläddrar i är en bilaga till Sjöfartsverkets rapport Övertäckning Estonia som är daterad 95/02/10. Den 15 december 1994 beslutar ju regeringen att Estonia inte ska bärgas. Och efter det så fick Sjöfartsverket i uppdrag att komma med förslag på hur vraket skulle kunna övertäckas och skyddas. Fartyget täckas över och särskilda åtgärder vidtas för att ge gravplatsen ett rättsligt skydd. I början av februari 1995 lämnades rapporten in med 3 förslag på hur Estonia skulle kunna täckas över. I rapporten föreslår Sjöfartsverket att Estonia ska täckas över med en skalkonstruktion av betong. Och under det här arbetet så tog Sjöfartsverket hjälp av en professor Claes Cedervall vid Kungliga Tekniska högskolan. Och det är hans rapport som vi får se lite delar av i serien. Han analyserade de översiktliga undersökningarna som Rockwater gjorde i samband med att man undersökte vraket i december 1994. Men syftet med de här undersökningarna av havsbottnen var att säkerställa om vraket var bärgningsbart eller inte. Man tog prover på sedimentlagret för att fastställa lerans sammansättning och det gjorde man på 6 olika ställen. Man gick ner cirka 3,5 meter ner i sedimentlagret. Och det är alltså den här rapporten som Evertsson benämner som bottenundersökningen som gjordes inför övertäckningen. I serien visas dessutom en bild som ska ge stöd åt det Evertsson säger att bottnen består av djup lera för att sedan följas av något hårdare moränlera. Alltså underförstått ingen berggrund. Bilden kommer från Rockwaters rapport Estonia Ferry Survey från december 1994 och det är chart 3, sidan 23. Men den bilden som visas i serien är en aning förändrad. Bilden i originalrapporten illustrerar Rockwaters slutsatser att sedimentet under vraket är löst och cirka 4-8 meter tjockt och sedimentet under bogpartiet till exempel innehåller gas. Men i Evertssons bild är vraket av Estonia inritat. Dock måste man vara väldigt uppmärksam på att vraket är alldeles för litet. I axeln till vänster står skalan i meter. I bilden som Evertsson visar är Estonia endast några meter hög. Och dessutom är moränlagret förstorat 18 gånger också, vilket ger sken av att bottnen sluttar väldigt djupt ner, vilket inte är fallet. Evertsson säger att man går väldigt djupt ner i bottnen när man gör den här undersökningen, men det stämmer inte.
Som jag sa tidigare så mätte man på 6 olika ställen, cirka 3,5 meter ner i leran tog man sig och så tog man prover. Och de här proverna tog man dessutom en bit från vraket. Man höll ett säkerhetsavstånd när man gjorde det här. Nu vet du vilken rapport det är som Henrik Evertsson bläddrar i och det är lätt att tro att det är den enda undersökningen av bottnen som gjordes, men det är det inte. När regeringen bestämde sig för vilken metod man skulle använda sig av för att täcka över vraket gjorde Sjöfartsverket en upphandling av arbetet och inför det arbetet gjordes flera bottenundersökningar. Och den här gången gjordes noggrannare undersökningar än december 1994. Och det var Rockwater igen som utförde noggrannare undersökningar av botten och det gjorde man på våren 1995. Och slutsatsen av undersökningarna från våren 1995 blev att vraket sannolikt hade kontakt med hårt material. Kontakten ska enligt undersökningarna finnas ungefär midskepps, alltså där de här skadorna nu har upptäckts. I rapporten Geotechnical Report and Analysis står det på sidan 6 att det är oklart vilka skador som kan finnas på skrovet midskepps eftersom det kan antas att skrovet har sjunkit igenom lerlagret som enligt analysen är cirka 6-10 meter djupt. Och den rapporten är från september 1995. I delen Conclusions på sidan 11 står det att med tiden kommer lerlagret att sätta sig vilket kommer att öka trycket på skrovet och medföra att det skadas. I slutet av 1997 kom en annan rapport som heter Estonia Contact with Glacial Till. Och syftet med undersökningarna som beskrivs i den rapporten det var att klargöra hur mycket av skrovet som hade kontakt med Glacial Till. Och Glacial Till är alltså hårdare material. Anledningen till att man undersökte vilken kontakt med hårt material skrovet hade, det var att vid en övertäckning så skulle ju skrovet utsättas för extra belastning. Man var helt enkelt tvungen att säkerställa att det fanns stabilitet. I rapporten har man med en figur som visar var skrovet sannolikt hade kontakt med Glacial Till, alltså hårt material. Och alla det här materialet som jag visat nu går att beställa ut från Sjöfartsverket om man vill verkligen sätta sig in i det här. Efter Stockholms universitets undersökningar 2021 och 2022 vet vi mycket mer om geologin vid vrakplatsen än någonsin tidigare. Vraket vilar på berggrund midskepps och det är löst sediment under fören och aktern. So this is what we are interpreting is that Estonia rests on this midship. And she's actually leaning forward and has a trim forward, which I will show you the measurements of, and has very poor support in the front here where she's resting on a hard surface here in the middle. Man kan säga att fartyget ligger som på en gungbräda med hård berggrund midskepps. Martin Jakobsson som är maringeolog som undersökte detta säger att alla fynd som gjordes 2021 och 2022 bekräftar det man redan visste i slutet av 90-talet. Men vad skriver då egentligen JAICs rapport om bottnen som vraket vilar på? Jo, så här står det på sidan 119, kapitel 8.1. Jag läser ur rapporten. Fartyget vilar på ett skikt av mjuk lera på ett vattendjup av 85 meter vid fören och 74 meter vid aktern. Lerskiktets tjocklek varierar från 5 meter ungefär midskepps till cirka 15 meter vid aktern och 25 meter vid bogen. Under den mjuka leran består havsbotten av fast moränlera. Fartyget har troligen kontakt med moränleran midskepps. Och det var det som JAIC skrev i sin rapport från 1997. Men för att sammanfatta det här. Henrik Evertsson har fel när han säger att rapporten han bläddrar i är från bottenundersökningen inför övertäckningen. Det är den inte, utan rapporten kom från Rockwaters översiktliga undersökning i december 1994 som hade ett helt annat syfte. Och det syftet var ju då att säkerställa om vraket skulle gå att bärga eller inte. Och vidare undersökningar visar tidigt, redan 95, 96, 97, att skrovet sannolikt hade kontakt med hårdare material, alltså det som kallas för Glacial Till, och att skrovet sannolikt är deformerat på ett eller annat sätt, men hur och exakt var visste man inte. Jag tycker det här är viktigt att känna till eftersom en del fortfarande påstår att det inte fanns något berg eller hårt material 1994 eller senare, vilket helt uppenbart fanns. En del tänker ju att det är ett påhitt att det nu ska finnas berggrund vid vraket.
Men att man inte sa att det var berg under leran redan på 90-talet beror på att man inte gjorde lika avancerade mätningar som idag. Och dessutom är det svårt, även idag, att avgöra skillnaden på hård morän eller berg utan att göra en mer ingående undersökning. And that means that we hit something hard that we cannot penetrate deeper. It can be bedrock or it can be till. We know that our sonar will not penetrate till. So we simply interpret the surface and make that as a surface and then the sediment thickness on top of that. In some areas it will be bedrock, in some areas it will be till. We can calibrate our interpretations where this acoustic basement come up to the surface, and then we go and look at the side scan or samples that we take or maybe observations with camera. And then we can say, okay, bedrock is coming up here, so here the acoustic basement was bedrock. And then we calibrate our view like that. So it's a rather large job of going through and doing this, but in the end we can come up with a fairly useful model. Nu vet vi att det är berg under vraket på Estonia, det råder ingen som helst tvivel om det. Och vill du läsa mer om de geologiska undersökningarna som har gjorts rekommenderar jag dokumentet MS Estonia genomgång av geotekniskt underlag. Länk finns här under. Och i det dokumentet finns en referenslista med ännu fler dokument att begära ut om du skulle vilja fördjupa dig ännu mer i det här ämnet. Ett dokument som jag kan rekommendera är den så kallade historiebeskrivningen som på ett bra sätt beskriver alla undersökningar som har gjorts av havsbottnen under 90-talet. Det var allt för den här videon. Hoppas du uppskattade den. Lämna gärna en kommentar. Och tack så mycket för att du har tittat på Estonia-veckan. Vi ses i nästa video. Ha det så gott. Hej då.